Som sagt, Dimok eller du ska för alla behov och rätt förstå oss. Om Dimok eller du försöker säga eller har chans hinna säga allt enligt att rent ska förstå sin hans omfattande influens för alla ska förstå som här eller bättre som Dimok eller du och ska förstå om allt som ska sägas till rent och som vi har pratat behöver prata för socialt förstå om ansvar i allt detta för upptaget och i hjälp på alla vis. Hela detta i mig och eller dig ska omfattas av mig och eller din del enligt vad Anna vill be för mig och eller dig. Till det visa och lägga till fler och mer sagt om det Dimok eller du tänker, känner, vill och om det som händer mig och eller dig. Om att Dimok eller du alltid hinner säga till om allt i mitt och eller ditt liv. Stå aldrig och se allt enligt vad Dimok eller du kan mer prioritera. Ha en kropp som lever med behoven städa hygien och sexuell läggning. Enligt anständig prata, anständig och hoppfull dialog om förstå till rent enligt hans bevåg inflytande till fullo, för sin näring, måltid och sund och fri kroppsrörelse, sova, all detta för allt om fysisk hälsa, liv och sinnena och mentalt. Bli van att driva runt den om inte förstår allt detta sagt här i antagligen rad upp för bejaka allt detta sagt här, för jag vill detta eller ska ha detta för det vill inte förstå eller inte är van. Men får vänta sig vid allt detta i sin egna takt och liv. För om man inte gör bättre ska det inte bli mer än neka eller tillräckligt. Fullt fritt för förändring och aktivt. Allt detta goda för det som är godligt i överlag. Dos av sort och kvantitet. Även om det är för att bevara och inte bättre. Eller allt det är sagt i uppdraget som bön. Eller efterfrågan till rint. Förstår bearbetning inom mer och inrättas till efterfrågan vana. Och kyl om det är för stor. Klart med allt till sagt här för denna gång. Det betyder bevara bättre genom att förstå och hinna med allt man ska göra. Ta ställning till det, annars är man oskyldig. Man ska få fler chanser att rätta till det och få stöd att leva det liv man vill själv. Vill man inte vad andra vill så ska inte man vilja det som man heller själv vill. Som andra kommer tillåta då. När man gör fredsprocessen som jag gör. Då vill man att andra ska ha det de vill innan man har ömsesidigt det till sig själv också. Som jag har gjort, förstå, fundera, rum till livet, alla vis. Allt är faktorn som består eller det som är kvar som man ger generöst till. Ja, det är bra, det var allt jag ska säga. Vi ses.